Vi ska kolla på ett exempel också hur man kan läsa av grafer. Vad arbetar med f av x till exempel, eller g av x. I det här koordinatsystemet så har vi flera grafer. Vi har dels fx som är en rät linje. Och dels har vi g av x här som är en kurva. Vi ska bestämma f av 2. Och då ska vi se, här har vi f-funktionen. Och f av 2, ja vi får kolla x är 2, det är där. Och sen får vi gå till f av x, den funktionen. För att sen läsa av värdet. Och då får vi värde minus 2. Eftersom det är minus 1 där så har vi minus 2 där. G av 2. Ja, då är det den här funktionen det gäller. Och vad har vi 2 för x? Jo, här fortfarande. Och vad är g då? Jo, då får vi gå dit och läsa av. Vad har vi då för värde? Då har vi minus 4 istället. Om vi nu ska titta lite på de här båda tillsammans och se för vilka x är f av x lika med g av x. När har de här funktionerna samma värde? Jo, det är ju de punkter där de här två linjerna sammanfaller. Eller linjen och kurvan. Här har vi en punkt till exempel. Där skär de varandra, där sammanfaller de. Där har de samma värde. När x är 0 så har funktionen också, båda funktionerna, värdet 0. Någon mer punkt? Jo, här. När x är 3, då har funktionerna samma värde. Och ska vi se, skriver här... När x är 0 och här när x då har varit 3 så sammanfaller de här. Då kan man skriva så här. x1 och x2, för det finns två olika svar på det här. F av x är lika med g av x både där och där. Om vi tittar på nästa fråga här då. För vilka x är f av x större än g av x? Ja, när är den här funktionen? När har den ett högre värde än g av x? Ja, man kan ju kolla lite och se något värde här på x. Vi kan bara minus 1 till exempel på x. Vilken funktion har... det högsta värdet, oh, det är ju g av x. Ja, den x-värdet funkar ju inte. Nej, men vi kollar här då till exempel. Här, om vi tar värdet 1 på x. Vilken funktion har då högst värde? Jo, då är det f av x som har det högsta värdet. Och f av x kommer ha det högsta värdet hela tiden här. Ända tills de skär varandra igen. Och den fortsätter ner och den fortsätter upp. Så här emellan den punkten och den punkten så kommer f av x ha ett högre värde än g av x som då ligger här. Och då kan vi skriva det så här. Om x är större än 0 eller mindre än 3 däremellan så kommer f av x vara större än g av x. Titta på nästa. För vilka x-värden är f av x mindre än g av x? Ja, det var ju här borta bland annat, vet vi ju. Och vad har vi mer? Jo, det är ju här bortåt också. När vi kommer upp på x-värde som 4, ja, då är ju f av x mindre än g av x. Och då kan vi skriva så här.
att x ska vara mindre än 0. Och det är de x-värden vi har häråt. Men x kan också vara större än 3. Det är alla x-värden som ligger här. Där kommer g av x vara större än f av x. Och då också f av x mindre än g av x. Så kan man titta och jämföra olika funktioner när de är i samma system.